Jag ska förklara mig, men lite senare. Så välkommen tillbaka till Måsmark. Jag är Katarina och du är på Måsmark-kanalen. Jag hoppas att du har klickat på knappen prenumerera och vi ska träffas på andra videor på min kanal. På min kanal. Varför kanalen? Men jag ska arbeta mycket med den här ämne idag, så vi ska arbeta med adjektiv. Och ja, det betyder att idag vi har grammatik, praktik, videon. Så varför jag har hunden på mina läpp, on my lap? Det vet jag inte hur man säger på svenska. Så kanske vi kan börja från att du hittar den här frasen och skriva mig i kommentarerna under videon hur man säger on the lap. Så varför har jag hunden? Så om du visste inte, jag har en katt kokos och en hund whisky. Och det betyder att det är jättesvårt att skapa videor eftersom i del av lägenheten som du ser inte på videor, de gör sådana saker. Så nu klicka på knappen prenumerera och vi börjar arbeta med grammatik. We go on working on grammar and doing different grammar exercises. So we start from such topic as adjective, and what we need to know it is that adjective can be standing or can be placed in two places. But it's a bit, I think it's a bit wrong to say like that, but it is what book is saying us. So you can see that it says that adjective stands before the subject and after subject. So let's look at the examples and make it bigger. Så Eva och Hasse har en stor bil. This is subject. This is adjective. Then de bor i ett stort hus. Again, adjective, subject. So first, before we go into the examples, let's look after which verbs we can use adjective with subject. For example, vara, so is är. Bli, it's blir in presens. Se ut. Känna sig, känner sig. And now let's look at the examples. Vårt kök är modernt. And you see that kök is at word and that's why it's T in the end. Det har blivit kallt nu på morgnarna. That's why kallt. Din hund ser hungrig ut. Hund, en, that's why we don't have anything in the end. And Magda och Sture känner sig nervösa. Since we have two people here, it means that they are in plural and they will be nervösa. So let's look how adjective will be changing in obestämd form. I just remind you that all the adjectives, the same as nouns, subject, can be both in definite and indefinite form. So they can be in bestämd form and obestämd form.
So, if it's en ord, then we say en stor matta. So we don't change anything, you see? Stor is the same word. Now, ett stort bord, because it's ert bord. So we add et. And in plural, we add a in the end. So we say stora mattor. And let's look a bit more when we're using adjective in definite form. So, adjectives will finish at a ending both in singular and plural form in definite form. Let's look at the examples. Den stora mattan. Det stora bordet. De stora mattorna. Min stora matta. Mitt stora bord. Mina stora bord. Lenas stora matta. Evas stora bord. Pers stora mattor. And here just good thing to know, and I like that they say about it, that sometimes we don't want to repeat the subject, and we will use just an adjective. For example, let's look at the examples, it will be the best. Kalle har en gul cykel och hans bror har en blå. So you see we used article instead because it's en cykel. Du kan ta den röda pennan så tar jag den svarta. You see, here we say svarta because it's definite. So I will take this black pen. I will take this black pen. And we don't say den svarta pennan. So it can be, or it could be like this. Pennan. But we just keep it. And now let's look at some grammar exercises. So what we need to do here, it is to use the correct form or create the correct form of the adjective and write it down. So you make a pause at this moment, you remember, you do exercise first and then you play it back and we check our results. Not results, but answers. So let's read the example. Jag köpte en bok igår. Den var billig. It stays like that. Med ha ett bord. Det är... We have låg. Vi säger lågt. Och passar bra till soffan. Några flickor i min klass är mycket trötta. De ser nästan sjuka ut. Next one. Vårt badrum är så... We have mörk. Then it will be mörkt. Vi behöver en extra lampa där. Laila har varit sjuk länge, men nu känner hon sig frisk. It stays the same. Igen. Men nu känner hon sig frisk igen. Holger och Hilding är sjuka. De dricker nu för mycket öl. I don't think it's polite to say that people are sjuk. I think it is the same like in England. In English, you cannot say people are fat.
That's wrong. But I'm just curious, do you know the Swedish word, the polite way of saying that someone is fat? Just write in comments. It will be so nice to read your versions. And we go on. Mattan i köket är smutsig. Så jag måste tvätta den. Mattan i köket är smutsig, så jag måste tvätta den. Lägenheterna i det gamla huset på Nygatan var omodern. Lägenheterna, då säger vi omoderna. Pappret som jag skriver på är randig. Då ser vi randigt. Nästa, kaféet som Eva bjöd på var kallt. Lars-Ove röker stark cigaretter starka. Huset som Anders köpte i förra veckan var billig. Den i huset. Billigt. Filmen som vi såg igår var tråkig. Ja, var tråkig. Tråkig. Oskars pojkar har blivit rik. Pojkar. Rika. Genom att exportera papper. Sonja köpte ett paraply igår. Det var prickig. Paraplyet. Det. Prickigt. Barnet som kom in på akuten i morse såg mycket barnet högt ut. Barnet som kom in på akuten i morse såg mycket högt ut. Så mycket högt ut. Karin har bantat i 2 månader. Nu är hon ganska smal igen. Maria har köpt 2 blusar och en kjol. Blusarna är blommig, men blusarna blommiga. Och kjolen är enfärgad. Pappret som jag räknar på är rutigt. Pappret som jag räknar på är rutigt. Vi såg ett TV-program igår kväll. Det var roligt. Eleverna i klass 1C fick studera själva igår. För läraren blev sjuk och var tvungen att gå hem. Jag köpte skinka och ost i delikatessdisken. Osten var stark. Barbro skickar pengar till sina föräldrar för de är fattiga. And we say fattiga because they.
Lottas hår har blivit just i sommar. Lottas hår har blivit just i sommar. You put a pause in the place before you start doing your exercises, and I go on. Så när Anita och Per var på semester var de what we have orolig, så oroliga för sina barn som var ensamma hemma. Lisa har fått en lägenhet. Köket är mycket. Vi har modern, köket, modernt. Anna-Lena röker svag cigaretter, så svaga cigaretter. Anna och Inga har kommit hem från sjukhuset. De ser vi har frisk, så de friska ut nu. De ser friska ut nu. Jag skickade ett paket till USA igår. Portot var if it's portot, then we say dyrt. Jesper har tvättat hela dagen. Nu är hans kläder. We have ren, then it's rena. Nu är hans kläder rena. Stina har köpt gardiner, så prickiga. Stina har köpt prickiga gardiner till sitt kök. Trädet som står utanför skolan är en högt. De var föräldramöte igår. Vi satt i barnens skolan. Bänkarna var för låga för oss. Bänkarna var för låga för oss. Brödet var varm. Brödet var varmt när jag köpte det på bageriet. Bageriet i morse. I think it is said like if ert bageriet. Kanske bageriet. Jag kan nästan inte se ut för fönstret är så fönstret. Vi har smutsigt. Gustav fick en bok i julklapp. Den var and we have rolig, then it stays like rolig. I Karlssons skyltfönster hänger två. If it's två, then it's mörka kostymer. I Karlssons skyltfönster hänger två mörka kostymer. Mona är barnflicka i USA. Familjen som hon jobbar hos är rik. Mats har fått en lägenhet, men huset är omodernt. Igår handlade jag på skorea. Skorna var billiga. Igår kväll somnade jag framför tvn för programmet var så tråkig.
Igår kväll somnade jag framför tvn för programmet var så tråkigt. Kajsa gillar blommig klänningar. Blommiga. Kajsa gillar blommiga klänningar. Pojken som går omkring i trasiga kläder är pojken fattig. Är fattig. I mitt bostadsområde är husen husen, it's a plural definite, then it's höga. But it's strange. Är husen höga? Ert hus, huset, husen. That's a question mark for me. Det regnade och var kallt igår morse, men på eftermiddagen blev det varmt. Det är modernt med rutiga skjortor. Det är modernt med rutiga skjortor. Barnen kände sig lite oroliga första dagen i skolan. Barnen kände sig lite oroliga första dagen i skolan. Jag tvättade en tröja igår, men den blev inte ren. It stays the same. And now we will go on working with adjective, and we will work with bestämt form of adjective. But before, we have a very nice table with adjective with special forms. So they look in definite and indefinite forms a bit different. So let's look at them. So we have ny, nytt, nya. You see double T we have. Vit, vitt, vita. And we have motsatser. Sorry, we start all over again. Ny, nytt, nya, gammal. Vid, vitt, vita, svart. Tråt, tråt, tråtta, pig. Svart, svart, svarta, vit. Röd, rått, råda. And it's obvious that there can be no motsatser. Hård, hårt, hårda, mjuk. Tom, tomt, tomma, full. Full, full. Tunn, tunt, tunna, tjock. Enkel, enkelt, enkla. Och motsatser dubbel eller svår. Mogen, moget, mogna. Och motsats omogen. Vaker, vackert, vakra, ful. You remember before when we were reading the full version, the tom och full, I read it like 3 times because only one L in the end will make such a big difference in meaning. Of course, I still need to work on my pronunciation, but we read it here like short, so full, and here we read like full. Full, full. Then we have gammal, gammalt, gamla, ny eller ung, liten, litet, små eller stor. Not eller, but motsatser är stor. Bra, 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 dålig. Jättebra ord. We don't need to care about changing of it in the
in different forms. And we go on. So we will do the exercise. You take the pause if you need it. Not if you need it, before you start doing exercise. And I start. First we read the example. Erik fick sitt pass igår. Det är nytt. Eva hade bara ett fel på skrivningen igår. Resultatet var mycket bra. Eller kanske högt. Do we choose the words from Okay. Olle och Karin är 90 år. De är gamla. But is it correct to say about people that they are old? It feels wrong. That I need to Google, so if I get the information I will let you know in the next video. So Anders har jobbat 12 timmar idag. Han är trött. Kanske. Gula bananer är Så gula bananer är mogna. Mature, mogna. Men en grön banan är inte mogen. Det finns inget i det här glaset. Det är tomt. Man blir om händerna när man läser morgontidningen. Man blir kanske torr. His hands get dry. Man blir torr om händerna. Just pay attention to this phrase. Blir torr om händerna. But why? Maybe because he feels nervous. He starts feeling nervous. Oh, I don't know. Så Lena fick röda eller vita rosor av sin man på bröllopsdagen. Man brukar ha kläder på sig på begravningar. Brukar ha svarta kläder på sig på begravningar. Sjukvårdspersonal arbetar ofta i vita kläder. Patrik köpte både ett rött vin och ett vitt. That I always forget about this double T. Vitt vin igår. Barnet som sitter i mitt knä är trött kanske. Men kan inte somna. Smöret blir mjukt. Oh, that's wrong spelling. Mjukt. Om det står nej. Just remember guys, first read the exercise. This is the thing that I always say for everyone, but now I ignore it. Smöret blir om det står i frysen. Så smöret blir hårt
om det står i frysen. We move forward. So you take a pause here if you need it. And I go on. Oskar svarade rätt på alla frågor på testet igår. De var He answered correct at all questions. Maybe they were enkla. They were easy. Blusen i storlek 36 var för dyr. Kanske. It was... Why? It's like, giving the recommendation or advice, usually unneeded, to people about their relations when your life looks like a burning house. I think there is a meme devoted to this, so you will see it now. I find it very funny, so I will do it again. Blusen i storlek 36 var för... Så jag provade en storlek 38 istället. So it was too little. And we need to say för liten. Next one. Man kan se igenom det här pappret. Det är... You can see through this paper. It is... What it is. What we have the suggestion here. Maybe it's empty. I don't know if it's correct word. Maybe it's white. I don't know. I'll write vitt. Or tomt. Man kan inte äta det här äpplet för det är inte... Because it's not what? Moget. Because it's not raped, kanske. Många vill fotografera Fatima för hon har så... ögon. Vackra. Så vackra ögon. Läs de här böckerna. De är mycket... They are very what? Bra, kanske. Ivla tog det här fotot 1945. Det är gammalt. Det finns inget i de här flaskorna. De är tomma. But I don't remember, was it double M? Yeah, tomma. Tomma. Rut är intresserad av kläder. Hon shopper ofta. Kläder. What clothes can she buy? Hon shopper billiga. Kanske billiga. But do we have this word here?
Gamla. Nya. She buys new clothes. Detta är nya. Hon köper ofta nya kläder. När vi är det skönt att vila. När vi är trötta. Is this correct? Trötta. När vi är trötta är det skönt att vila. Om det blir väder imorgon ska vi ta en lång promenad. Om det blir vackert. That I will never remember. Vackert. That I need to learn by heart. That is the problem word for me. Katten är ett litet djur, men där in. Katten is a animal, but it's not an elephant. I don't know. Maybe stor. It's a bit strange sentence. Stort. Katten är ett stort djur, men det är inte elefanten. Kalle är en lärare. Alla gillar honom. Bra. En bra lärare. Byxorna som Sofia provade igår var för så hon kunde inte ha dem. Byxorna, so it's plural, för små. Så hon kunde inte ha dem. Sverige har en kanske vacker. En vacker drottning, eller hur? Göran ska åka från Malmö till Lund. Han köper en biljett. He bought what he could buy. Kanske enkelt. Like one way ticket. När det är varmt har man bara kläder på sig. When it's hot outside. Vita. Vita kläder på sig. När Tobias hade flyttat stod lägenheten tom i flera veckor. Jag måste köpa en kamera för den här fungerar inte. I must buy a new one. Jag måste köpa en ny kamera för det här fungerar inte. Maja hade hög feber igår. Han var alldeles röd. Hon var alldeles röd om kinderna. Stolarna i skolan är det är obekvämt att sitta på dem. Maybe they were too low. Stolarna i skolan är låga. Det är obekvämt att sitta på dem.
Josta vill inte ha något tjockt täcke på natten. Bara en tunn Bara en tunn filt. Bertil löste mitt problem på 30 sekunder. Det var för honom. Det var enkelt. Det var enkelt för honom. Jag kan inte äta bullen från igår för det är så... I cannot eat... I cannot eat... I cannot eat buns from yesterday because it is so hard. För den är så hård. Huset vid stadsbiblioteket var alldeles efter branden i natt. The house at the city library was after the fire. What can it be? Black? Maybe black. Var alldeles svart. But I'm not sure which adjective to use if it was after. Yeah, I don't know. And we go on working with the adjective, and now it's time to talk about bestämd form. So we need to remember that bestämd form for adjectives is a ending. For example, when we are saying this big car, we will say den stora bilen. Let's make it bigger. Den stora bilen. Det stora huset. De stora bilarna. Min stora bil. Mitt stora hus. Mina stora bilar. Evas stora bil. Pers stora hus. Åkes stora bilar. And here there is a trick about adjective liten, because we are saying den lilla pojken, det lilla barnet, but de små pojkarna, eller de små barn. Din lilla pojke, ditt lilla barn, dina små pojkar. Evas lilla pojke, Pers lilla barn, Åkes små pojkar. And here again a little bit of information that if we have if the singular form ends with e and we are talking about male subjects, then we will use not a ending but e. For example, den gamle mannen, den lille pojken. But I think it is, since here they are using, in the example they say den lilla pojken, then it means that it is still working. And now, of course, we will do the practice devoted to definite form. And yeah, and this exercise, the next exercise, is devoted to both obestämd and bestämd form. So we will need to understand whether we need to use that or other form.
and you make a pause on this at this moment, and I start doing. So let's see the example. Jag har inte så mycket pengar. Finns det ingen billig begagnad cykel? Du får inte köpa det här. Vi have jag kan, det här, så dyra jackan, den kostar för mycket. Jag skulle vilja ha ett brunt skärp. Du kan hitta i bältesboden. Det finns många snygga skärp där. Trivs du bra i ditt hus? Ditt nya hus. Vet du nu vad porslinet? Vet du vad porslinet står? Ja, kopparna står i det höga skåpet och glassen i det lågt. Let's check again. Yeah, that's right. I det lågt. Next one. Har du sett Evas bil? Nya bil? Ja, men vad har hon gjort med sin gamla? Tommy har köpt hennes gamla bil. Okej, så Tommy har köpt hennes gamla bil. Det är en korvkiosk. Gud, vad jag är hungrig. Vad vill du ha? De tjocka kovarna ser goda ut. Jag tar en tjock med potatismos. Okej, jag förbereder nu de smal. This one is hard. Så jag förbereder nu de smala kovarna. Jag tar en smal med bröd. Har du sett min rutiga blus? Ja, den ligger i tvätten. Ja, visst, ja. Då får jag ta den randiga istället. Vem blir Lucia i år, tror du? Den flickan i klass 3C. Den långa, ljusa flickan i klass 3C. Vem av flickorna är din dotter? Det är flickan med det röda håret. Is in Swedish the same like in English we say red-haired, but it's interesting if in Swedish there is a word for ginger, like ginger-haired girl. That's interesting. I will leave it like a mark to Google it. I do color my hair in ginger color, but I have never thought how to say it in Swedish. It's weird. It's wrong. Don't do like that.
So, vilken resväska ska du ta? Jag tar den små väskan. And we take the other page and you make a pause if you need. And I hope you need and want to do it. And I start doing it. Vill du titta på mina små kattungar? Ja, gärna. Jag älskar katter. Fy, man somnar ju på Karl Henriks tråkiga lektioner. Vi skrattade åt den clownen på psykosen igår. På den roliga. Finns det några lägenheter i ert hus? Tomma. Double M. Tomma lägenheter i ert hus. Ja då, ett par stycken. Jag vet inte vad jag ska ha på mig ikväll. Ta din kjol. Den klär dig. Ta din långa kjol. Vet du att Emily har klippt sig? Ja, hon är jättesöt i sin frisyr. Korta. Frisyr. Titta, vilket hus. Vilket vackert hus. Ja, där skulle man bo. Ska jag kasta det här? Full gammal. Ska jag kasta det här fulla gamla tyget? Nej, gör inte det. Det kan vara bra att ha. Vad gillade du dem? Ostarna. Starka. Ostarna som Kalle bjöd på. De var jättegoda. Det var nästan vindstilla igår. Det blåste bara en vind från havet. Det blåste bara en svag vind från havet. Now when I see something with hav, I start remembering about my study time, school time, and that we have been reading a book, En ö i havet. If you did not read it, I highly recommend you do it. And you can also look or watch this video. It's a bit of my study day or typical day when I study or edit video. And also I do some reading there. I don't remember which chapter, 35 or 36 or 37, I'm not sure. So you can also have a little bit of listening there. So I recommend you to do it. And we come back and I will read once again this sentence. Det var nästan vindstilla igår. Det blåste bara en svag vind från havet. Ikväll ska jag träffa några studiekompisar. Vi har gammal, så gamla. Gamla studiekompisar. Vi ska åka till Köpenhamn och gå på tivoli. I'm sorry, I'm so bad at geography, so I'm not sure how this word is spelled correct. Så vad trevligt. Och vad de här lakanen luktar gott, så rena. Vad de här rena lakanen luktar gott. Måste du ha det där? Vi har smutsig,
förkläder på dig. Det där smutsiga förkläder på dig. Nej, jag ska byta. Vilket rum ska jag bo i? I det vi have liten, så vi säger små. I det små rummet till vänster. Maria jobbar extra för att kunna skicka pengar till sin, vi har fattig, så fattiga syster. Röker du? Ja, men bara vi har svag. Den svaga cigaretter. Because it's cigaretter. Vi skriver ofta brev till våra, vi har rik, släktingar. Rika, släktingar. We just write letters to our rich relatives. It's like I don't want to make a hint like at this point, but remember, if you have not been writing anyone about anything, and then you got to know that some relatives got rich and you started writing them, I think they will suspect something wrong. And we have 2 more pages of this exercise, so we go on, and you pause the video at this point if you need, and we go on. Så, känn på det här. Vi har mjuka tyget. Och det skulle jag välja sy i en morgonrock av. Usch, vilka vi har hård stolar, så vi säger hårda stolar. De kan man ju inte sitta på. När Eva hade blivit frisk från sin, vi har svår sjukdom, så svåra sjukdom, gjorde hon en jorden runt resa. By the way, I started reading the book Jorden runt på 80 dagar, and I like it so much, and of course I am so glad that I am capable to read it in Swedish. That's such a big joy. Okej, så kan du bara en av de här väskorna? Ja, den väskan i så fall. Så vi have lätt and tung. Då du får själv ta den. Okay, so at one point we need to say that it is the light one, and the one is what do you call it? Not hard, but heavy. Okay, we will say ja, den lätta väskan i så fall. Du får själv ta den tunga väskan. I think it is the talking between men and women before the trip. And hennes väska är alltid, eller blir alltid tung. Så mina barn är 3, 5 och 6 år. Det måste vara jobbigt med 3 små, detta är vi have liten, små barn. Jag har inga bla bla modern. Så jag har inga moderna skor. Jag måste shoppa ett par. Vad har du lånat det boken? På det vi have stor, så på det stora biblioteket i centrum. Ser du bra med dina glasögon, så vi säger dina nya glasögon. Ja, jättebra. Vilken, vi har fin kappa. Vilken fin kappa du har. Tack. Det du
vad Lindas... Vet du var Lindas röda skärp är? Ja, det ligger i badrummet. Skulle du vilja stryka min skjorta? Vi har vita. Mina vita skjorta till imorgon. Ja, det kan jag väl. Jag kan stryka den. Vi har blå. Så den blå. Oj. Vaj. Den blå. Också, om du vill. Det var snällt av dig. Jag har inte så många. Vi har rena skjortor, förstår du. Next one. Vilka nyheter ska du se? Jag ska jobba ikväll så jag får se dem. Vi har så de tidiga nyheterna klockan 6. Vet du vad Bosses ny fru, så Bosses nya fru heter? Nej, jag har inte träffat henne än. Vem är det som är chef här? Det är han med den. Vi have stur and we have näsan. So we say stura. Näsan is not the biggest recommendation to say like that about your future chef. Your future boss. Så det är han med den stora näsan. Vill du följa med till stan och titta på vårens, vi säger ny mode. Så nya mode. Vill du följa med till stan och titta på vårens nya mode? Ja, gärna. And the last page. You make a pause here if you do the exercise with me. So, var ska jag ställa de här blommorna? Ställ dem på det. Vi har rund, vi har bordet and det. Så det runda bordet i vardagsrummet. När Andreas kom hem upptäckte han att någon hade tagit hans vi har nu fin cykel and hans den nya fina cykel. Under skolavslutningen i kyrkan kunde de vi har liten, vi har barnen, vi har dem, så de små barnen inte sitta stilla. Because they are kids, it's impossible. Vad tycker du om vårt vårt tv-rum så små? Vårt små tv-rum. TV-rum. Det är jättemysigt. Vad är det? Rutig. Paraplyet. Så vi säger rutiga. Jag har inte sett något. Vi har rutig. Något rutigt paraply. Because we say not. Vem ska sköta är trädgård. Fin. Är fina trädgård medan ner på semester. En av våra grannar. Det finns inget. Vi har färsk i hård och hörd. Vi har färsk och hård. Så vi säger det fanns inget färskt bröd i vår djurbutik. That's a new word for me. Så jag köpte ett paket hård bröd istället. Kommer det ingen ny film snart? Har du inte läst om den
We have again ny. Then we have nya. Den nya filmen, den hade ju premiär förra veckan. Vilket, vi have snygg, vilket snyggt halsband du har. Var har du köpt den? I den guldsmedsaffären. Guldsmedsaffären vid torget. Så gammal, vi säger i den gamla guldsmedsaffären vid torget. Det här, vi har vackra. Vykortet ska jag spara. Jag ska tvätta imorgon. Lägg ära. Vi har kläder så smutsiga. Kläder i tvättkorgen. Min hund vill gärna ligga i vår nya soffa. Vad tycker du om det kalla klimatet i norra Sverige? Det är härligt. So the next thing that I chose for this part, because about adjective we can talk so much and we can learn so much, so maybe I will split the adjective part to different videos. But now I want to cover and repeat a bit about adverb. So there are some types of verbs that we need to know. So we have frågande adverb, tidsadverb, satsadverb, and rumsadverb. So frågande adverb, these are the adverbs that answer such questions as när, var, vart, varifrån, hur och varför. If you don't know what these adverbs mean, you need to go to this video, or to this video, I think it will be in this corner, and watch it first, because there I cover basic information about Swedish grammar and about questions. So you will hear the translation and so on up there. So you're always welcome to go and check this video first. And now we come back. So we have frågande adverb. Then we have tidsadverb. So it is the verbs that are kind of now, today, yesterday, tomorrow, this year, last year. Then we have rumsadverb that are such words as här, hit, där, dit. So here, there. Yeah, in English it is the same. So here, there when we are talking about place, and here, there when we are talking about direction. And the last is satsadverb. This is the verbs that are used in different parts of the sentence, but basically they are standing, they are used after the verb. So such words are inte, knappast, nu, väl, ju. And we will start from, we will skip frågande adverb, and we will start from tidsadverb, just to repeat some information for you, for us. So tidsadverb, these are the verbs that is answering question when, and we have some examples here, and let's look at them. Ännu, än, fortfarande, redan, länge, genast, först, sist, alltid, ofta, ibland, sällan, aldrig. And also we have some tidsadverb that are used only in some tenses. For example, in past tense, dåtid. If you don't know what is the difference between dåtid, nutid, and framtid, first you can watch the video about grammar, as I said a couple of seconds before, or minutes. And second, you can watch the previous video where I did grammar practice, and I did, I think, 2 or 3 exercises that were devoted to presence,
dåtid, so to present simple, or present tenses, past tenses, and future tenses. So I recommend you to go and check it. They are very useful. So let's come back. So we have for dåtid, so for preteritum, we have då, igår, i förrgår, häromdagen, i morse, i fjol, nyss, i förut, and förut. Then we have nutid, such words as nu, idag, i år. And framtid, future, we have sen, imorgon, i övermorgon, imorgon bitti, snart, i strax. And strax. And let's do exercise to practice things that we discussed. So, first thing, I let you to pause the video at this moment, and I start doing the exercise. And we read the example first. Jag var på bio imorgon, igår, i övermorgon. Igår, because var. Vi ska börja lektionen. And we have ännu, nyss, snart. Snart. Vi ska snart börja lektionen. Hassan kom till Sverige, and we have alternatives like i övermorgon, i fjol, imorgon bitti. I think we can say i fjol, because kom. Jag kom till Malmö 1972 och jag bor här. And alternatives är redan, fortfarande, genast. Fortfarande. Jag kom till Malmö 1972 och jag bor fortfarande här. Ring hem. Din fru har något roligt att berätta. Genast. Let's look at alternatives first. Genast, redan, sällan. Så ring genast hem. Din fru har något roligt att berätta. Petra ringde. And we have alternatives like strax, nyss, ännu. Du ska ringa henne. Jag tror Petra ringde nyss. Du ska ringa henne. Next one. Nu jobbar Jeva på socialförvaltningen. Jobbade hon på AMU. And we look at the examples. Sällan, snart, förut. And here we will use förut. So we will say förut jobbade hon på AMU. Vi är lediga. And not examples but alternatives are igår, imorgon, häromdagen. Vi är lediga imorgon. Vi är lediga imorgon. Det ska bli hund. Kalle ska flytta. And alternatives är länge, i övermorgon, nyss. Han har fått en större lägenhet. I think we will say i övermorgon. Kalle ska flytta i övermorgon. Next one. Lilla Mia somnade 3:00 och hon har inte vaknat. And alternatives we have en, snart, redan. Vi säger en. Lilla Mia somnade 3:00 och hon har inte vaknat än. Klockan är 10 nu. Göran slutade röka. And we have alternatives imorgon, i övermorgon, i förrgår. And I think we will use i förrgår. Göran slutade röka i förrgår. Vi ska stiga upp 5:00. And we have suggestions i morse, imorgon bitti, häromdagen. And the
I choose imorgon bitti. Vi ska stiga upp klockan 5 imorgon bitti. Vårt tåg går klockan 6. Next one. We start from alternatives. Ibland, snart, i morse. Är det skönt att vara ute när det regnar? I think ibland. Ibland är det skönt att vara ute när det regnar. Först ska vi äta och ska vi vila en liten stund. And we have alternatives nu, då, sen. And we will choose sen. Först ska vi äta och sen ska vi vila en liten stund. Så skynda dig, taxin här kommit. Let's look at alternatives. Sällan, redan, ofta. Redan. Skynda dig, taxin har redan kommit. And the last on this page. Jag såg din lärare på stan. And the answers can be nu, häromdagen och snart. And I think that here we will say häromdagen. Jag såg din lärare på stan häromdagen. And we take the next page. You take a pause if you need. And we go on. Vakarklockan ringde inte. And we have variants, alternatives. I morse, imorgon, imorgon bitti. Vi choose i morse. Väckarklockan ringde inte i morse. That's why we were late, for example. Jag har inte haft semester. And we read alternatives. Imorgon, redan, i år. Of course, i år. Jag har inte haft semester i år. Vänta, jag kommer. And alternatives are nyss, strax, ännu. And we choose strax. Vänta, jag kommer strax. I morse fick jag vänta på bussen. And let's see what we have the suggestions. Genast, länge, sen. Not sen, redan. Länge. I morse fick jag vänta länge på bussen. Vi dricker öl till maten 4 till 5 gånger i veckan. And let's read the alternatives. Aldrig, sällan, ofta. Of course, ofta. Vi dricker ofta öl till maten 4 till 5 gånger i veckan. Jag har rökt och tänker inte börja röka. And alternatives are alltid, aldrig, ofta. Of course, aldrig. Så jag har aldrig rökt och tänker inte börja röka. Susanna ringer till sina kusiner kanske bara en gång om året. And we have alternatives. Alltid, ofta, sällan. Of course, sällan. Susanna ringer sällan till sina kusiner, kanske bara en gång om året. Kan vi inte gå på bio nu? Jo, vi ska gå. Men vi måste äta lite. And let's read alternatives. Fortfarande, först, nyss. I think först. Jo, vi ska gå, men vi måste äta lite först. Var bodde du när du var liten? We have some alternatives. Let's look at them first. Nu, då, sen. Så då bodde jag i Västergötland. Västergötland. Jag ska klippa mig. And alternatives are i morse, imorgon, häromdagen. Imorgon. Jag ska klippa mig imorgon. Du behöver inte väcka lillan. Hon är. And the alternatives are genast, redan, sällan, vaken. Så redan. She is already awake. Hon är redan vaken.
Filmen X hade premiär. Då imorgon i förrgår. I förrgår. Filmen X hade premiär i förrgår. Vi satt och pratade bla bla igår kväll. Ofta länge nyss. Länge. Vi satt och pratade länge igår kväll. Let's start from alternatives here. Imorgon bitti, i morse, imorgon. Ringde Ulf och berättade att han hade fått ett nytt jobb. I morse. I morse ringde Ulf och berättade att han hade fått ett nytt jobb. And the pre-last. Jag hörde strax genast nyss på radio att det hade hänt en olycka i centrum nyss. Jag hörde nyss på radio att det hade hänt en olycka i centrum. Åsa ringde häromdagen i morgon och redan. Hon berättade att hon skulle gifta sig i sommar. I think häromdagen. Så Åsa ringde häromdagen. Hon berättade att hon skulle gifta sig i sommar. Det var del 2 av grammatikpraktikvideo. Och jag hoppas och tror att de hjälper ganska mycket för oss. Och praktik hjälper ganska mycket i generellt. Men snälla skriv i kommentarerna om du behöver facit på de där övningarna som vi gjorde. Och den sista sak som jag ska säga nu. Du vet mer än du tänker om. Vi ses jättesnart.